I en match mot Rögle. Öppnar upp här för Emil Heineman och Heineman tryck! Håller man kvar. Men Linköpings ledarna ville ha offside, så inte fallet, och då blir det kvittera. Martin Karlsson jobbar alltid hårt. Knuts Heineman, kanske den bästa enheten. Heineman med det där. Och här kan Heineman gå mot den tomma katten, och då kommer också. Martin Karlsson får inte tag i den, tappar klubban. Matt Cato istället. Åh, Heineman! Det här kan det bli ett bra läge, en 2-1 situation faktiskt. Kalexan tar ledningen här. Avslutet tipp! Fjärde kedjan, Martin Karlsson. Och Heineman och Knut. De vet sin roll i alla fall. Men det är max insats. Och titta, här kommer 1-0!